Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag har någonting ögat. Jag gick precis upp från sängen. Klockan är lite efter 9. Jag hade tänkt att det är lördag idag. Så jag hade tänkt att jag ska sova lite längre. Lite sovmorgon. Men jag vaknade vid 7. Och sen så har inte jag direkt kunnat somna om igen. Istället så låg jag i sängen och kollade lite YouTube och sånt här. Jag hade egentligen typ planer för idag. Igår så tänkte jag att jag typ skulle åka på en liten utflykt. Men, alltså idag, jag orkar inte ta bilen. Köra iväg. Alltså det känns onödigt att använda bilen. Oj. Damn. Använda bilen när det liksom inte är till någonting nödvändigt. Vi skiter på det. Och jag känner faktiskt inte alls för att göra något sånt idag. Man blir lite lurad nu. Den här tiden på året. För nu det har varit jättefint väder. Solen har skinit och sånt här. Men alltså det är ju fortfarande svinkallt. Alltså jag fryser så mycket när jag är ute. Så känner man lite så här, åh vad mysigt det hade varit att bara typ gå ut och gå i typ 3 timmar. Men nej, det hade inte det, för det hade varit jättekallt och hemskt och jävligt. Den värsta känslan jag vet typ, alltså det är att frysa. Jag är en sån här person, alltså jag fryser typ alltid. Alltså när alla andra bara, åh, det är ganska varmt, jag svettas lite. Alltså då sitter jag och fryser. Och jag är alltid så här, alltså jättekall om mina händer. Men ja, så jag tänker att den här dagen får väl bli lite så här lugn, chill dag. Det är ändå lördag, tycker att man kan få ta det lite lugnt. Men frukost, inte glömma frukost. Jag orkar faktiskt inte ställa mig och göra gröt idag, för jag har inte svettat kastrullen. Så det får faktiskt bli knäckebröd idag. Och jag tänker att jag ska göra te också. Det var jättelänge sedan jag drack te till frukost. Vi ska faktiskt ta och värma lite lunch nu. Vi hade en liten incident innan ute på balkongen där man humlar och katterna blir helt galna. Jag tror att Selma brände sig på den också. Men hon gick dit direkt igen också. Så fick jag så här kasta in katterna och jag råkade tappa Selma. Och sen så fick jag stänga dörren och sen typ försöka öppna alla fönster så att den kunde ta sig ut. Men det blåste ju som fan, så allting som var på balkongen blåste liksom iväg. Vi har fullt med påsar här ute, de bara flög runt på hela balkongen. Men till slut så fick jag ut humlan. Lite morgondrama. Ja. Vi har ju köpt kattmat, men när man handlar på Zooplus så får man ju poäng, och för de poängen kan man köpa saker. Så vi köpte hundbajspåsar, för det vi använder ju det här till när vi rensar lådan. Men jag behövde en sån här nu, för Siri har bajsat. Yay. Jag är ute på en liten promenad. Jag och Sebbe blir ovänner. Och så skulle jag gå och slänga kattbajsat. Men han hade ställt sina äckliga jävla skor mitt i dörrhålet. Så
jag snubblade över skitet. Blev asarg. Sparkade på ena skon och det var liksom inte meningen att det skulle bli så hårt. Men det råkade bli så jag råkade sparka hans sko genom halva lägenheten. Så nu tror nog han att jag är jättemycket argare på honom än vad jag är. Men jag är mest arg för att han har ställt sina jävla skor där. Det var ju så himla fint väder då idag så jag ville gärna komma ut lite. Nick, jag älskar dig. Jag älskar dig också. Jo, varför vill du inte ut och gå med mig? För att jag blir arg på dig. Men varför blir du arg på mig? För... jag behöver bajsa. Ja, men jag ville gå ut och gå precis då. Ja, men det är det här. Det är bara när du precis tänkte det. För annars så förstör jag min dag, tänker du? Ja. Nej, inte svara, svara. Vad mer skrev han? Så jävla fult. Svenne, han bara säger att det är de som är skyldiga er pengar. Nu har ju inte vi betalat. Nej. Så det är bara i symbolik, antar jag. Men ändå. Men det betyder bara att de har inte vunnit i hovrätten då ju. Nej. Nej. Jag ska tipsa er om en sak. Om ni bor i en hyresrätt eller ska flytta till en hyresrätt. Gå med i hyresgästföreningen. Alltså vi har fått så himla mycket hjälp. För att göra en lång historia kort. I vår förra lägenhet som vi bodde i. Där gjorde de hyreshöjning. Vi tyckte att om den hyreshöjningen det var ganska mycket och det var ju liksom så här absolut inte, alltså lägenheten var absolut inte värt priset den hade från början. Så då, eftersom vi var med i hyresgästföreningen så kontaktade vi dem och sånt. Och sen genom det så kom vi i kontakt med en man som håller på med sånt här. Och så kollade de närmare på vårt fall och sen så var det även några av våra grannar som också hade gått emot detta. Hela detta blev ju en ganska lång process. Vi fick ju skicka in bilder på vår lägenhet och sånt här för att de skulle se att vår hyra var en skälig hyra och att höjningen var skälig. Vilket den inte var. Och allt detta har ju gått alltså upp i rätten. Och det var en rättegång. Och vi skrev ju över, vad heter det? Vår fullmakt. Till hyresföreningen så att de gick dit istället för oss liksom. Och de vann ju. Hyresgästföreningen vann. Men det här hyresbolaget valde ju att överklaga. Och sen har vi liksom inte fått reda på någonting mer. För sådana här processer tar ju jättelång tid. Men sen igår, fredag. Sen på eftermiddagen såklart. Ja, typ vid 5. Så fick jag ett inkassokrav. Och då var det då från vår förra hyresvärd. Jag då på ett inkassokrav på nästan 3000 kronor. För det första så har de ju inte ens skickat en faktura till att börja med. Utan de har skickat inkassokravet direkt. Vilket är jävligt fult att göra också. Men sen så var det liksom så här. Jag tyckte det var jättekonstigt. Att vi bara fick det. Så då valde vi att skriva till den här mannen som vi har haft kontakt med. Och vi förväntar oss inget svar eftersom klockan är efter 5. Nu är det helg. Alltså man jobbar inte. Men han har faktiskt svarat. Vad var det idag? Ja, i morse. Han skrev typ det. Att det är fel gjort och att vi ska skriva till inkassobolaget. Att vi bestrider fakturan. Och sen så har han skrivit att det fortfarande är hos Svea hovrätt under prövning. Om hyresnämnden hade rätt eller fel. Sen har han skrivit det komiska är att det är fastighetsägaren som har skuld till dig. Ja, och sen så skulle han återkomma på måndag när han har kollat med hovrätten. Alltså det har varit så bra att kunna ha den hjälpen för liksom nu. Vi fick ju liksom panik. Alltså att man får ett inkassokrav. Och alltså om vi inte hade fått den här hjälpen, den här svaret, så hade vi ju bara betalt det för att man vill ju inte att det ska gå till kronofogden och sånt här. Ja, vi hade ju betalat en månad. Ja, vi hade ju betalat den direkt liksom. Men ja, liksom, jag med, vi hade ju till att börja med inte ens bestridit hyreshöjningen. För det var ju bara på grund av hyresgästföreningen. Ja. För vi, när vi fick den, för de skickade ut, vanligtvis så har alla. Ja, i vanligtvis så här förhandlar ju hyresbolagen med hyresgästföreningen från början. För att de ska komma
överens om en hyra som är skälig. Men de hade ju inte gjort det utan de bara skickade ut en hyreshöjning. Och sen så fick... Nej, hyresgästföreningen ville inte alls ha någonting att göra med dem. För att han berättade ju det att de hade redan haft massa problem i Stockholm. Ja. Med att de hade helt orimliga hyror. Det gick inte att förhandla med dem. Så de hade ju inte ens velat förhandla med dem. Men nu när vi fick höjningen och vi... kontaktade dem och de sa att vi absolut inte skulle acceptera det, så det gjorde vi inte. Så vi fortsatte ju betala samma hyra som vi hade från början. Ja, för annars skulle det ju ses som att vi accepterade. Annars hade det ses som att vi accepterade. Så det är då de här pengarna för höjningen som de försöker debitera oss för nu. Vilket är jättefult av dem att göra, för att hela den rättsliga processen är ju inte ens färdig än. Det här hade vi ju inte vetat överhuvudtaget, för vi kan inte sånt här. Så alltså... Gå med hyresgästföreningen. Jag tror att det kostar typ 75 kronor i månaden. Det är helt klart värt det. Alltså... en sån här sak händer. Ja. Även någonting om sånt där aldrig skulle hända. Så är det värt det bara för hur hjälpsam med alla andra. Ja, precis. Alltså, jag är inte säkert att jag kommer gå ut sen även om vi flyttar från hyres. Nej, alltså det är värt att vara med. Det är bara för att hjälpa andra. För så som hyresmarknaden ser ut i Sverige idag är ett fucking skämt. Hyrorna är alldeles för höga. Alltså, och hyresvärdar kan bete sig typ hur som helst. Men alltså hyresrättsföreningen gör verkligen ett jättebra jobb. Alltså vi har fått så mycket bra hjälp. Så alltså verkligen värt de där 75 kronorna i månaden. Definitivt. Så ja, vi får se hur det går. Jag ska ringa till inkassobolaget på måndag, för det är ju helg nu. Och så ska jag då välja att bestrida fakturan för... Vi ska inte betala det. Så tips. Hyresgästföreningen. Fin du blir, Selma. Vi är så fin när du tvättar dig. Du är så snäll. Tvättar mig också. Jag är skitig. Oj, vad konstigt. Din tunga ser ut på undersidan. Ja, men du vet sådana färgglada fiskar som har typ så här, lite fenor som hänger så. Och så fladdrar de lite så när de simmar, så är de typ blåa. Och så skimrar de lite så. Så ser hennes tunga ut på baksidan. Okej. Okay. Och vi kanske ska kolla på någon dokumentär ikväll. Efter Mello. Ja. Vi var en snabbis på Maxi bara. För att vi har ju fortfarande så här rotsaker och sånt kvar. Men såsen är slut och sånt. Såsen är slut för. Så vi ska ha något annat till. Så vanlig kyssel. Lite stora. Och sen så tar jag vegokyssel. Och så köpte vi en bok med Beja. Chilibea. Och några morötter, för jag tror inte det var några morötter kvar. Och sen så köpte vi en gäst, för att vi har jättemycket potatis, jättemycket lök och pojlök. Så jag tänkte att jag ska göra löksoppa och så ska jag baka bröd till det. Men det blir inte igång, utan det blir nog på måndag. Vill inte du ha? Jo, men jag har tagit en liten bit. Okej. Okay. Varsågod. Du är så snäll. I definitely meant what I said. Whatever you need, consider it done. Good, I want you to help kill me. Nu var det spännande i Desperate Housewives. Jag har bara några avsnitt kvar, sen så har jag sett alla säsongerna. Men jag ska faktiskt ta och börja på kvällsmaten nu. Alltså jag är så jävla hungrig. Jag skulle egentligen ha börjat på maten tidigare, men jag fastnade vid tvn. Jag har suttit där ett tag nu. Fuck, så är inte den diskad. Ibland hatar man sig själv. Som ni ser så har vi diskberg igen. Alltså så här blir det typ på en dag. Ja. Alltså det är nog det tråkigaste. Alltså den tråkigaste hushållssysslan är fan disken. Och då har vi ändå en diskmaskin. Men alltså jag tycker det är så tråkigt att plocka ur den. Sebbe tycker också det är skittråkigt. Vi är såhär, båda två undviker disken. Och så blir det så här alltid.
Men jag tänkte att samtidigt som jag och maten så ska jag kolla på Desperate Housewives på mobilen. Jag tänkte faktiskt att jag skulle ta och färga mina ögonfransar och lite mina ögonbryn. Var fan har jag alla grejer? Där. Jag använder de här två produkterna. Jag tycker om att göra detta lite då och då. För att det är så här längst ut på ögonfransarna så är det lite ljust. Så blir det liksom det längst ut som är ganska ljust. Samma färg som fransarna är här liksom. Och sen så har mina ögonbryn blekt sen jag gjorde browlift. Så att mina ögonbryns hår är mycket ljusare än vad de brukar va. Så jag bara blandar det i en sån här liten kork. Till någon grej. Vet inte var den här korken kommer ifrån faktiskt. Så jag låter det sitta en lite längre stund på ögonfransarna för att jag vill ju att de ska bli mörka liksom. Ögonbrynen, not so much. Alltså den här blir nästan svart om man låter den sitta typ längre än 3 minuter. Och jag tycker det blir lite för mörkt på mina ögonbryn. Jag föredrar när de är lite ljusare. Nu lägger jag bara på ögonbrynshåren. Innan har jag så här lagt dit det som, alltså typ målat dit färgen. Men, för att det färgar ju av sig på huden. Men, alltså jag tycker det ser så fläckigt ut eftersom jag har en ögonbrynstatuering under. Som är, den är också jättefläckig. Så det blir liksom extra fläckigt. Så jag försöker bara så här. Alltså lägga det på hårstråna. Och som jag nämnde innan så låter jag inte det sitta på ögonbrynen alls länge. Alltså 3 minuter typ max. För att jag tycker att det blir alldeles för mörkt. Om jag kommer köpa, alltså en sån här håller hur länge som helst. Jag kommer inte behöva köpa ny färg på typ 2 år. Men när den har tagit slut så tänker jag att jag köper en ljusare färg. Jag hade ju den, eller jag köpte den när jag hade mycket mörkare hår. När jag typ var svarthårig. Men jag brukar alltid göra det så här innan jag ska göra min hudvårdsrutin. För då kan jag bara torka av det här och sen så kan jag tvätta ordentligt med min rengöring och sånt. Så att jag vet att jag får bort all färgen. Men som ni kan se nu, det börjar liksom som här på ögonfransarna. Jag ser det så här typ svart ut. Så svart ut på mina ögonbryn också. Alltså min hud är ändå i ganska bra skick just nu. Alltså jag typ så här inte alls mycket finnar jämfört med hur jag brukar ha. Och jag tycker ändå, oj alltså kan jag ha tår överallt. Jag tycker ändå att den ser ganska jämn ut. Alltså jag har inte så himla mycket ärr. Det börjar försvinna. Men det är som det störigaste, när de har försvunnit och så får man finna igen och så får man börja om från början. Så jävla typiskt. Okej, då tar vi bort ögonbrynen. Så, nu får ni inte jättebra ljus här för lampan kommer lite konstigt. Men ja, jag tror nog ändå ni kan se lite skillnad. Jag ska faktiskt ta och haka bort lite hår som jag inte vill ha. Och just nu så noppar jag inte mina ögonbryn överhuvudtaget utan jag rakar så här. För att mitt mål är ju Gud. Mitt mål är ju att få bort den här ögonbrynstatueringen. Och då vill jag liksom inte noppa bort hår som jag kanske kommer vilja ha i framtiden när tatueringen inte är där. Så jag rakar bara för då växer ju håret ut på samma sätt igen.
jag kan inte beskriva hur mycket jag ångrar att jag tatuerar mina ögonbryn. Alltså det är... Varför? Varför i helvete gjorde jag det? Alltså jag... Jag önskar att jag bara kunde gå tillbaka och bara nej, gör det inte. Det var asdyrt. Det blev skitfult. Det var absolut inte värt pengarna. Ångrar mig jättemycket. Nu ska jag ta bort det från fransarna. Det blir ingen jättestor skillnad på mina fransar för att jag har redan mörka fransar naturligt. Men det blir lite mer extra färg på här längst ut där det är ljusare så att fransarna ser lite längre ut. Det är Mello-final idag. Jag är inte ett jättestort fan av Melodifestivalen. Men Seppe tycker om att titta på det. Så vi har kollat. Men vi ska ha lite snacks och ja, lite myskväll. Hej, var har du varit någonstans? Jag har inte sett dig på en stol. Oh. Här är en lovig en. Vi köpte snacks i förrgår tror jag. För vi var på Coop. Så vi har köpt de här nya limited edition OLVs. Sour cream paprika. Och sen så köpte vi den här nya marabun. Marabou pistache. Så det är pistache, karamell och havssalt. Det låter väldigt gott. Alltså jag gillar pistache. Men jag gillar inte pistacheglass. Men jag hoppas att den är god. Sen så har vi även lite ostbågar. Och den här har Sebbe redan varit på. Okej, ska vi köra en provsmakning av de här? Jag har inte smakat. Selma, inhalera inte vattnet när du dricker. Alltså hon sitter och andas när hon dricker och så tar hon upp vattnet i näsan och så låter det som ett jävla vildsvin som bara in i badrummet. Inte de godaste chipsen jag ätit, men de var goda. Sen så har vi ju chokladet. Ska jag smaka en bit av det också? Så här ser det ut. Det var helt okej. Men det är inte det godaste chokladet jag har ätit. Och där är en liten konstig smak av pistacheglass. Och det tycker inte jag om. Nej! Du! Nu slår du inte tvn! Kom här, Emma. Kom här. Kom här. Nej! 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 Ner! Selma! Jag ser en tass. Du ser en tass? Den försvann. Hej! Hej! Oj! Hej! Oj, jävlar vad statisk! Nu är jag trött. Så jag ska ta och gå och lägga mig. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa. Hejdå. Hejdå.